Nu genomförs ett av de största sjöfartsprojekten i Sverige någonsin. Och det sker här i Mälaren. Hamnarna i Mälaren öppnar porten till Skandinaviens ledande tillväxtregion. De fungerar som ett nav i regionen för transporter av gods till våra näraliggande städer i hela Mellansverige. Utvecklingen av Västerås hamn som en del av Mälarprojektet kommer att förbättra sjöfartens infrastruktur så att vi kan ta emot större fartyg och mer godsmängder. Det är flera stora projekt där bland annat farleden och hamnbassängen behöver muddras. Kaj behöver förstärkas och få nya spåranslutningar. För varje tonkilometer som flyttas från väg till sjöfart minskar också koldioxidutsläppen med 50%. Hamnarna når genom sin placering hälften av Sveriges befolkning och en tredjedel av konsumtionen inom en 15 mils radie. Så det finns en stor vinning i att förflytta trafik från väg till vatten. Bli projektledare för Västerås hamn och var med och utveckla Nordens största insjöhamn. Välkommen in med din ansökan.